Då står vi här i växthuset i Gamla Linköping. Och jag heter Hanna Wihlborg och jobbar här i Gamla Linköping med våra program och event. Och jag heter Kerstin Tornblad och jobbar som trädgårdsmästare här i Gamla Linköping. Just det. Och idag tänkte vi att vi ska göra någon form av lite grundkurs i hur man kommer igång med sin odling nu på vårkanten. Det är ju så härligt väder och allting, så nu vill vi ju bara ut och odla äntligen. Och Kerstin, vad ska du visa för oss idag? Idag ska vi börja med förkultivering. Och vad betyder det egentligen? Det betyder ju då att man sår blomfrö eller grönsaksfrö lite tidigare inomhus. Just det. En del kanske man sår redan i februari, mars, även april då. Det vi ska så idag är ju en pumpa och de sår man inte allt för tidigt. Nej, för de blir ganska stora ganska fort. Och man kan ju inte sätta ut någonting förrän det är frostfritt. Just det. Och som det är nu så är det ju jättekallt på nätterna. Ja. Och det är väldigt viktigt här att inte så för tidigt. Om man inte har väldigt gott om plats och mycket ljus hemma. Mm. För annars så blir plantorna inte så bra och man vinner inte så mycket på att så tidigt. Nej, okej. Okay. Så nu är det lagom. Men då kör vi. Och minst nu för det här. En del är lite sent och en så. Del är lite sent. Ja. Men för pumper är det lagom. Så vi kör igång. Jag finns bakom kameran och ställer frågor. Ja. Det man behöver när man ska sätta lite frön inomhus då, tidigt, det är ju någon form av kruka eller planteringskärl. Det funkar att ta vad som helst för plastbyta man har hemma, men det viktiga är att det är hål i botten på dem så att överflödigt vatten kan rinna ut. Just det. Så man behöver ju inte köpa nya odlingskrukor varje gång egentligen? Nej, egentligen inte. Huh. Och den här lilla tomatbehållaren, där är det ju faktiskt lock på också. Så då blir det som ett litet miniväxthus. Sen finns det ju naturligtvis vanliga svarta plastkrukor. Och de kan man ju återanvända väldigt många gånger, så att man behöver absolut inte gå köpa så mycket nytt. Det man behöver mer, det är ju frö naturligtvis då, och jord. Och då använder jag såjord. Såjorden är ju mindre näring i och det räcker med att ha såjord då när man ska sätta fröer. Och såjord köper du i en vanlig mataffär eller? Det kan finnas, men det är nog bättre att gå till någon handelsträdgård och hitta det. Man kan göra så att man tar vanlig planteringsjord, och när det gäller jord så tycker jag att man alltid ska tänka på att köpa kvalitetsjord. Man tjänar på det, även om den är lite dyrare, så blir det bättre växter med den. Så lite vanlig planteringsjord, ungefär 2/3, och sen så lägger man det översta lagret med såjord. För då gror fröna i såjorden och sen när den börjar växa till sig så finns det lite mer näring i den jorden som är under. Så vi börjar med att fylla den här krukan då med jord. Först lite planteringsjord i botten och sen den här såjorden överst. Sen behöver vi vattna igenom den här så att den är fuktig. Och så var det ju då myskpumpa som vi skulle plantera här idag. Myskpumpa, vad kan man använda den till då? Ja, det är en vinterskvors. Och den är utsatt för ugnsbakning, pajer med mera står det här. Gott. Pumpa kan man ju använda till mycket som sagt, för det är ju användbart. Och de här, när man har en fröpåse så på baksidan så finns det jättemycket information om. Det står ju då när man ska så de här fröna och här står det då april till maj. Hur djupt man ska så dem, radavstånd, plantavstånd. Om den är ettårig eller flerårig och hur den vill växa. Och när man skördar. Och också hur lång tid det tar för dem att gro. Och sen finns det också en sån här bäst före datum högst upp här. Och det kan vara bra att ha lite koll på det. Det går ju att använda frön som kanske har gått ut
lite grann så, men inte för gamla frön ska man ju inte använda. Men också tänka på när man sår då att, att inte alla frön kommer att gro. Här tänker jag att vi sår faktiskt bara ett frö i varje kruka här, för pumpa, det blir ju väldigt stora planter och då kan de stå i de här krukorna ett litet tag innan man kanske behöver skola om dem. Alltså ta en större kruka. Så att, och jag stoppar ner fröet lite grann så här, täcker med lite jord. En annan sak man ska göra nu när man har satt fröet, man har vattnat och ser att det är fuktigt i jorden. Då ska man sätta en skylt var det är man har sått och gärna vilken datum man sådde. Så då har man lite koll på när det borde komma någon planta i den här krukan. Och sen när man har gjort det så ser man ju till att det är fuktigt ordentligt. Jag täcker krukan med en vanlig plast. Jag har gjort ett par tre hål i det här så att det ska vara så att det blir lite luftning. Och sen så ställer jag de här ganska varmt under tiden de ska gro. Gärna 20-25 grader. Ska de vara ljust också eller räcker det? Det behöver de inte vara när de gror, för då så länge det inte är något som har kommit upp så är de ju inte beroende av ljuset så. Okej. Och sen när det har kommit upp en liten planta, när det har grott, då kan man gärna ställa det lite svalare. 12-18 grader om man har möjlighet, men det är ju kanske lite svårt. Men, och då ska man också ställa det ljust. Det är jätteviktigt. Och då, om man har ett fönster som är ganska ljust, så kan man ju stänga av elementet som är precis under fönstret. För då slipper man ju den här värmen som kommer direkt nerifrån på krukorna. Och hur lång tid sa du att det tog för den att gro? Ja, det stod att det var 10-20 dagar på just den här då. När bär den frukt? När blir det pumpor? Ja, alltså augusti, september. Åh, det är lång väntan. Så det är lite väntan. För de blir jättestora. Och det blir ju ranker så här som växer ut. Så, att, så gott om plats är viktigt. Mm. Just på den här då. Sen är det viktigt att man har koll på de här och ser att de är fuktiga hela tiden. Torkar de ut och kommer inte det här att gro någonting då, utan man får ha koll. Men i och med att plasten sitter över så blir det ju lite som en växthusmiljö under det här då. Tack så jättemycket för spännande tips. Nu får vi ju vänta och under tiden kanske vi kan göra lite annat. Ja. Vad blir nästa tips? Nästa gång så tänkte jag att vi skulle prata om att sätta dahliaknölar i jorden och få igång dem lite tidigare. Och även gladioluslök. Ah, för det är sådana som man plockar upp ur jorden varje år. På hösten måste man göra det. Just för att det fryser annars i vår svenska vinter här. Så att, då måste man förvara inomhus och sen så kan man sätta igång dem nu på våren lite tidigare för att få dem att blomma lite fortare. Mm. Så det tänkte jag vi pratar om nästa gång. Trevligt. Då syns vi. Det gör vi.